Ja, då ska vi se för om den här lilla skönheten vill starta. För det var ett tag sedan hon var igång nu. Så börjar jag väl med att sätta på batterierna medan vi väntar på Claes. Sådär. Nu kommer lilleman. Ja. Så. Ja, då får vi se om vi får igång den då. Ja, jag sa precis när jag startat. Nu får vi se för om lilla skönheten vill starta. Ja. Jag kom precis på det. Det är roligt att jag kallar det för lilla skönhet. När det är den största maskinen. Ja, precis. Ja, vi ser om vi kan få upp den. Har du kollat oljor det? Nej, jag satte direkt. Började med batteriet direkt. Ja. Så, men jag tar med mig tittarna och så får de se när du kollar olja. Håller den lite. Ja, perfekt. Hur såg växellåsälja ut? Det är bra. Perfekt. Och vad det här spänning på hemmen. Det kändes så. Ja, nej, vi gör ett försök och se om den startar. Ja. Vintervilan. Ja, för den har väl lite. Det var det höstas vi körde med den senast. Ja, Men den brukar ju vilja starta så. batterierna var av. Ja. För den har ju inte haft problem förut i sin vintervila. Så det här har gått till ID istället för mig. Kan man väl typ säga. Jag tror att du kommit ur i det med tanke på att du är så hungrig hela tiden. Startar ju lätta med plätt. Men det måste vara för att det är Volvo-motor. Så då, vi ska ta och se om vi kan få in H10. Vi ska se om vi kan få på lite hemmahydraulik på den. Så vi kan testa och göra lite hål i åken där uppe för att få ner de här stämpen till solcellerna. För att slippa att gräva eller borra hål. Tänkte vi kan testa i alla fall. Vad har du sen det, Björn? Ja, får väl se för om vi lyckas. Ja, Eller ifall om denna skönheten ligger i skrotbingen efteråt. nej det hoppas jag inte.
Inte jag heller, men man vet ju aldrig. Det kan ju vara bra någon annan gång att ha hammarhydraulik på den också. Egentligen gillar jag inte det för maskinen, för det är kanske med lager och sådana här saker. Men det är inte meningen att den ska gå flera timmar om dagen, utan det här är ju bara en tillfällig grej. Lite då och då kanske, i bästa fall. Men ja, men vi kör in, får vi se om vi får ordning på det. Ja. Bra. Kommentera gärna vad ni, vilka maskiner ni gillar bäst, eller vilka åkermannerna, eller vilken storlek ni tycker funkar bäst för er. Ja, då ska jag ta så öppna upp och så lägga ut mattor, för vi brukar använda oss av mattorna i tjejen H10 så att vi inte förstör betongkanten. Och det var så att man ska få ut och sen när man har kört in. Flytta på bänken när det blir för trångt annars. Kan vi ställa upp här så att vi ställer ner den så länge här. Jag hänger upp bara, ta bort mattorna och sopar upp där. Ja. Den är lite tänkt såklart för att köra fram lite igen. Så. Ja, Anette och Ronny har hämtat lite grejer till hydraulhammaren. Så vi ska se om vi kan få på. Det var någon grej och vi får se om vi får dit det. Vad var det så här med Björn? Men det märker vi väl. Ja, eller Får jag hoppas på att det funkar. Vi kan utgå ifrån att när vi får hit allt så är det bara att trycka på knappen och så startar det. Ja. Så får vi se om vi kommer dit eller inte. Man får väl hålla i pinnen eller tummarna eller vad man nu ska hålla. För att det funkar. Precis. Får väl hålla allt. Ja. Ja, men vi kör på. Ja. Det var bra när det kommer in massa skit i det hydraulblocket. För det är ju känsligt som satan.
Ja, det var pluggar där, det var ju tur det. Men O-ringarna är där så att det behöver göras rent noggrant. Så får vi nog göra en liten lyftögla här. För det kommer ju aldrig gå att hålla det när man ska ner emellan där uppe. Så det får vi fixa. Så vi har ställt hit det här hydraulblocket och så har vi gjort bara en liten bricka. Så vi tar och varför tar du ut M14 brickor? Eller 14 brickor? Gillar du det stora här? Jag gillar ju dig. Så vi tar och sätter på den bara. Så kan vi ta så vi kan lyfta blocket. Det borde nog funka tror jag. Hoppas att vi får någon balans i det så det hänger av. Annars får jag lägga emot en av sina. Ja, vi kör på. Om man gör så att den är ju lite förskjuten där. Men den har ju en övervikt med den här. Men jag kanske ska göra så att jag skjuter den lite åt sidan. För då kan jag vända brickan. För den är ju så pass bred ändå. Så slipper jag skära om den. Vi får chansa. Så då ska vi göra testlyft. Ja, perfekt. Det underlättar ju när man ska ha dit den är klart. Så då ska jag ta och lägga de här rören på ena larven på grävmaskin. Så först så ska jag lägga upp lite wellpapp så att de ligger lite skyddade. Så jag tar så och kör på. Det var första. Nummer 2. Bara 2 kvar. Ja, vad håller du på och sabbar idag då? Nej, jag håller på att fixa till sånt som du har pajat. Ja, du börjar se ut som mig i ansiktet. Helt svart. Så. Och vi ska ta så då kör jag ner armen och lägger den. Då tar vi den till höger och sågar det till vänster. Så sågar det på vad som blir bäst. Så vi har fått hit lite grejer så jag har fått hit en liten saftig snabbkoppling hona. Ja, rejäl den. Det är för returen. Ska det vara. Jag har ingen erfarenhet av just hammarhydraulik och sånt men jag vet inte, vi får hoppas att det funkar. Då prinsar den lite säkrast. Så kan vi dra den och så ska den på det lilla röret sen så blir det nog bra. Ja då. Vi tar och blåser ur detta. Det är lika bra. Ha lite där Björn. Detta är returen. 1,25. Så vi får se om det blir bra. Vi drar den också så är det gjort. Ja. Perfekt. Man kan förstå ibland att de använder flänskopplingar med 4 bult. För att slippa, det är inte lätt att få isär sånt här när det sitter uppe emellan. När det blir så här stora. Ja, det får komma rätt högt upp för det blir så dumt här. Någonting sånt här får det bli. Så kanske det inte ställer till för mycket här nere sen.
Så vi har kapat till lite plattjärn här som vi får lägga i bak. Bara för den här snabbkopplingen är så stor så det slår i annars. Och så kopplar vi till några sådana här som vi ska bara sätta på så vi får slipper bara ett järn sticka ut. Det ser inte så roligt ut. Så vi talar och svetsar ihop detta. Så Einar får ta lite, han höll på att tigsvetsa så han kan ju lika väl ta det lilla. Hur mycket ska svetsas? Alltså... Nej, det räcker, kör ihop det bara. Ja, men jag menar det är bara långsidorna på den här? Ja, kortsidorna. Ja, sen kommer jag ju svetsa. Runt om? Sen kommer jag ju svetsa här med migen. Ja, okej. Ja, men jag smälter Dra bara... ut det bara. Så har vi tryckröret. 30 mm var det. Här har vi för trycket. Det är rätt käckt. Man kan skruva ihop dem. Det blir lite lättare än att trycka ihop sådana här stora kopplingar. Har de kommit, Björn, eller? Nej, men jag måste fortfarande flytta på backen så att jag kommer att skopa. Om det är en undervärld som sväl så är det Björn här. Nej, men du vill ha hjälp till så skulle jag ha strumpit. Jag har inte sagt. Istället så ska du hålla på med annat. Björn, han är lite irriterad bara för att han fick jobba lite. Det var det som var problemet. Han fick inte kolla färdigt på Simpson på telefon på rasten. Eller Family Guy kanske det var. Så, nu är det bara att dra dem och så blir det nog bra. Var Björn sur för att inte fick kolla färdigt på Family Guy förut? Eller för, vad heter de? Vad heter de andra? Simpson. Simpson? Ja, han var lite butter var han. Ja. Ja. Ska se om vi kan ta och vrida upp denna lite för den pekar utåt så den. Jag tror inte att den ska behöva göra det. Vi får se. Den satt det gott. Ja. Nu släppte den lite gott. Ja, jag får vrida upp styrkan lite till då. Ja. Det borde nog funka. Det är så gott i axlarna sen på kvällen när man ska sova. När man får dra det ganska perfekt. Ja, men då kan vi nog nästa upp röret, slipa lite och sätta upp det sen. Så vi ska ta och slipa av lite här och här uppe så vi kan sätta på de här, sätta på de här bitarna. De blev ju så här. Så de kommer bara emot så. Ja, då var den färdigsvetsad så då har vi nästa bara. Det är gott när man har på en sån färdig för då är det lätt att få det rakt. Liksom, om man nu har satt det rakt innan självklart. Ta lite zinkspray, det är något gott. Det är nyttigt och gott. Ja, jag bara målar det lite svart sen så blir det nog bra. Så vi har bara målat lite här. Det är väl inte de jobben kanske man är mest stolt över. Men vi har lite bråttom som vanligt så det får bli lite så här bara just nu. Så får Björn fixa till det längre fram. Ja då ska vi se om vi kan få upp det här röret. Det var fint att smälla här. Perfekt. Det här var konstigt. Vi mätte ju ut den igår.
Det som är konstigt när man gör sådana här jobb till sig själv, då brukar det ofta krångla för man tänker inte på samma sätt som när man gör kundjobb. Så hade det varit ett kundjobb så hade man varit tvungen att göra det perfekt, annars har man inga jobb. Men så fort man gör till sig själv då ska det krångla och så ska man hålla på och fuska istället för att göra det riktigt. Ja, men det ska nog bli bra till slut. Så vi ska se, jag var uppe och hämtade ett på 20 mm brickor. De passar rätt bra på de här runda. Så vi får se om vi kan fuska till det med det. Så jag sa till Einar att jag tror inte han hade gjort detta, för det hade jag skällt en hel del på honom att det ska ta så här tid för att sätta upp ett här. Jaha. Det är det berömda året emellan. Så, nu funkar det. Det ska nog hålla. Perfekt. Till slut så. Jag vet inte om det här blir bra. Alltså det är nästan så den plattar ut till sig här. Det var ju väldigt roligt. Det var ju helt värdelöst. Måste krångla.